mycket. Vi ska iväg till ett alldeles hemligt ställe. Det är fullt med myter kring frimurarna. Så är det, och dessutom har kommit ut en bok som heter Hemligheternas brödraskap, och Peter Ulgen som har skrivit den boken, han kommer till oss alldeles strax. Men Lennart Modig, han har nämligen fått bege sig till just frimurarnas lokaler dit ingen annan fått komma in. Först Lennart Modig. Ja, nu befinner jag mig i det som är det allra heligaste, skulle man väl kunna säga, i Frimurarordens lokaler på Blasieholmen i Stockholm. Det här är Riddarsalen, och lokaler som byggdes på 1870-talet just för frimurarna som har sitt säte här. Och frågan är då, varför blir man egentligen frimurare? Karl-Erik Eriksson, du är så kallad sigillbevarare och kansler. Det stämmer. Varför man blir frimurare, det är förhoppningsvis för man vill utveckla sig själv. Och du, varför, när kom du in i det här? Jag kom in 1972, och det var min svärfar som var en av mina faddrar. Det krävs två faddrar för att komma in. Men för 10 år sedan kan man nu söka medlemskap via vår hemsida också. Ni har alltså öppnat er mot omvärlden på ett annat sätt nu? Definitivt, ja. Men vi är fortfarande helt slutna beträffande våra ritualer. Ja, det finns mycket ritualer och det är mycket symboler här. Vi var inne på det rutiga golvet, inte ens det får vi veta riktigt varför det ser ut så här. Nej, därför att hela vår pedagogiska, eller ska vi säga uppfostran, upplevelsebaserade etikskola, skulle man kunna kalla det för, bygger på att den som ska antas i en grad eller antas i orden inte ska känna till det minsta om vad som kommer att möta honom. Hur känns inte det här ändå väldigt gammeldags? Det är gammeldags. Frimuri har funnits i Sverige sedan 1735. Vad gör en frimurare? Han deltar i sammankomster under rituella former och förhoppningsvis lär känna mer om sig själv. Och skaffar sig, ska vi kalla det för, intellektuella verktyg för sin egen utveckling. Dricker ni blod? Nej, vi dricker inte blod. Men ni har en del rätt avancerade okulta saker för er? Jag tänker inte kommentera våra ritualer överhuvudtaget i det avseendet, nej. Vad gör då frimurarna för samhället? Ja, bland annat för våra stiftelser så det hjälper vi forskning beträffande åldersforskning och barnforskning. Förra året tror jag vi lämnade ut en 34-35 miljoner i de ändamålen på olika sätt. Mm. Till stöd för sådana. Och då, om vi tittar på den här fantastiska salen då, det här är ju Riddarsalen. Vad gör ni här inne? Ja, den här är ju en mera officiell sal i den meningen att här förekommer konserter och även vissa rituella sammankomster för riddare och kommendörer, alltså det högsta kapitlet inom vår orden, därav namnet Riddarsalen. Era ritualer vill du inte komma in på, säger du, men varför är då ritualerna så viktiga? Att det räcker inte med att vara en välgörenhetsorganisation och en kamratklubb? Nej, jag skulle inte vilja säga det. Därför att vårt syfte är ju individens utveckling och inte att vara en kamratklubb. Sen att det är trevligt att träffas, det är liksom en annan sak. Vad ska man utvecklas till? Till en bättre människa. Utvecklas i människokärlek enligt de grundvalar som vi tror på. Mm. Jag tog fram en sak här. Det finns ju mycket spännande sköldar på väggarna. Det är mycket symboler. Jag tog fram den här yxan. Vad gör ni med yxan? Ja, man ska nog se det där som en mycket utvecklad och påkostad ordförandeklubba helt enkelt. Med associationer till vår riddartradition i det här sammanhanget. Riddarsalen har vi nu sett. Vi var inne i Johannessalen där nya medlemmar så att säga, initierades för en stund sedan. Men det finns också lokaler här som vi inte får se. Ja, det stämmer. Och de är alltså kopplade till den ritual som vi då inte visar någonting av. Hör du, är det bara bättre bemedlade herrar som är med här? Nej, det är inte så. Men det är bara herrar? Det är bara herrar, ja. Hur kommer det sig? Ja, det har alltid varit så. Och de ska ritual... alltid förbli så? Det kommer att förbli så. Vi vet ju att kvinnor idag har egna ordnar där de arbetar efter sina förutsättningar. Det säger alltså Karl-Erik Eriksson som är så kallad sigillbevarare och kansler här på Frimurarorden i Stockholm. Jag lämnar tillbaka till er Anders och Kristin med yxan i handen. Tack Lelle, som alltså exklusivt blev insläppt där med kamera med rörliga bilder. Det är nog första gången. Han får mussla den här farbron.
Ja, riktigt så. Peter Ullgren som har skrivit den här boken, Hemligheternas brödraskap om de svenska frimurarnas historia, kan beskriva lite mer. Hemlighetsfull fortfarande, men de har ändå öppnat sig lite mot omvärlden nu genom att de släpper in. Ja, absolut. Jag skulle säga att frimurarna har genomgått i Sverige då, de senaste 20 åren en slags process där man öppnar upp mer då. Och det enda som egentligen är hemligt idag eller som har lite hemlighetsstämpel är ju då deras ritualer och sånt då. Men jag brukar ju säga som när jag skrev den här boken att det är ju liksom inget konstigt egentligen. Vill man veta vad de håller på med så finns allt det publicerat. Det bara går på KB här i Stockholm, på Kungliga biblioteket, så finns det liksom där. Så är det, va? Men blir det så, du är docent i historia och naturligtvis är intresserad av det för det här. Kartlagt dem så gott det går då. Vilken hemlighet eller vilken intressant uppgift har du fått lära dig under den här processen? Eller har det bara blivit mindre och mindre intressant och mindre speciellt? Så jag börjar väl som de flesta. Jag är 1600-talshistoriker i botten och skrivit andra böcker och stått på frimurar. Så tänkte jag, nu får jag baska mig, ta mig kragen och skriva en bok om dem. Mm. Och det var väl liksom blodrykten, lägga kista och sådana saker. Men jag tycker inte det så järvt egentligen, utan jag tycker det är ganska kloka tankar bakom det när man börjar titta på det. Så jag vill inte bli så upprörd. Det finns ju då saker som de gör som har sticker i ögonen för folk då, har stuckit i ögonen. Ja, det här med att de dricker blod till exempel är en väldigt spridd föreställning då, att de på 1700-talet då till exempel slaktade barn och sådana saker. Och det, tittar man då på det som historiker och går ner i källorna och tittar vad som egentligen hände, så visar det sig att det var ju inte så, det var ju tvärtom istället. Vad är de då och varför finns de liksom? De finns ju egentligen för att de växer ju fram på 1700-talet när vi har då liksom i för upplysning på något vis. Det börjar i England och Skottland egentligen. Och så sprids till Europa. Och det är ju också ett liberalt århundrade när man liksom börjar bryta upp med absoluta monarkier och allt det här. Och istället då blir friare individer och allting. Och då är det ju figurer som sluter sig samman i en sån här organisation då, eller orden, för att träffas som en neutral mötesplats där alla människor kan mötas och liksom diskutera vad som pågår i samhället, vad som händer, och förkovra sig, läsa typ av judisk mysticistisk litteratur eller läsa kristendom, läsa om stjärnhimlar, läsa alkemi. Men det var då. Då var samhället slutet och svårt. Ja, då behövdes det en fri arena. Ja, idag är samhället fritt och stort arena. Ja. Och nu sluter de sig. Funkar de idag? Jag tycker de funkar idag. De har öppnat sig mer och mer. Och man kan säga att de har liksom en funktion att fylla. Det är bara män som tillåts i Sverige då, att vara med. Men idag så är det många som känner sig lite andligt vilsna. Många söks till frimurarorden. I Sverige har de haft sviktande medlemssiffror då kanske 10-15 år nu, men nu är det på uppgången. Jag vet att det kör till några av de stora logerna i bland annat här i Stockholm och så. Mm. Så att de är på gång. De levererar ju liksom Det var lite roligt när han säger att de kan gå in på hemsidan. Det känns också lite så här en hemsida när man ser deras lokaler och deras... Precis, det visar ju bara att de har förändrats. Jag menar, jag har ju varit i deras arkiv och kikat och det kan ju vem som helst göra. De låser ju bara liksom det material som är bundet till deras ritualer då. Och det, där finns ju kanske de stora hemligheterna, tycker folk just då. Men de som har tagit sig ut ur har väl ändå berättat saker. Kan man lita på det de säger eller är det för att... Nej, det kan man inte. Det kan man inte. Jag har ju skrivit boken lite spekulativt också kan man säga. För jag har ju inte tillgång till allt källmaterial. Man kan inte titta på allt. Men de som har hoppat av är ju... Det kom en bok förra året i Norge, till exempel en ny norsk då, avhoppare. Och det har man ju också det svenska frimurarsystemet. Nej, det är bara trams om du frågar mig. När man börjar titta i detaljer och studera liksom seriöst på det här och sätta ihop bitarna. Så det håller inte. Blir du sugen på att bli medlem? Nej, det törs jag inte. Jag är en utanförskapsmänniska. Jag tycker om att studera saker utifrån. Okay. Men det är intressant. De är betydligt bättre än sitt rykte får man säga. Det är din slutsats alltså kring frivårdarna. Hemligheternas brödraskap heter kartläggningen som Peter har gjort. Ja. Mm. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Till med boken. Tack. Lite senare ska vi ta och få kontakt med Holland inför matchen imorgon. Du med Zlatan har vi ju fått TV4 alldeles strax. Men innan dess nyheter och innan dess det här.